Hej och varmt välkomna till Swedests Almedalsseminarium 2019 som heter Hur rustar vi våra lärare och elever för att hantera hållbar utveckling? Jag heter Eva Friman och är föreståndare för Swedest och ska vara dagens moderator. Särskilt varmt välkommen till panelen som snart ska få presentera sig. Jag vill bara säga några praktiska saker först. Dels om att vi serverar lunchmacka med te, kaffe eller vatten här nere efter seminariet, och ni får gärna stanna. De flesta av panelisterna kommer också att stanna, så ni kanske vill fråga mer frågor till dem då. Och sen ska naturligtvis alla deltagare vid seminariet få vara med och diskutera. Efter att jag har hållit en kort inledning, panelisterna har presenterat sig och vi har gått igenom några frågor som vi har tänkt att det är bra att ni hör vad panelisterna tycker kring, så kommer jag öppna golvet för frågor från er. Sen är det 10 minuter kvar ungefär, då tar jag tillbaka ordet hit upp och då ska jag be panelisterna svara på den huvudsakliga frågan för seminariet, det vill säga hur rustar vi våra lärare och elever för att hantera hållbar utveckling? Dagens tema då kan knytas till FN:s Agenda 2030 och de globala hållbarhetsmålen. Världen har kommit överens om dem, inte kanske så mycket för att rädda planeten utan mer för att rädda mänskligheten som bor på den här planeten. Planeten överlever säkert ändå. Vi ska transformera vår värld och det är inte det lättaste. Hållbarhetsmålen, de innehåller både målkonflikter och synergier. De är sammanvävda på olika sätt. De är oförutsägbara. De är komplexa. Och det går inte att lösa dem med de gamla vanliga, varken vetenskapliga eller andra metoderna. Det finns inga rätta lösningar heller. Det finns bättre lösningar och sämre lösningar. Men det är det vi får vänja oss med. En stor oförutsägbarhet och en stor komplexitet. Så det är inte det lättaste som vi har kommit överens om. Men i relation till det här så måste naturligtvis alla barn och unga förhålla sig till det här på något sätt. Och vilken utbildning erbjuds då våra unga i skolan? Hur väl rustade är våra elever att undervisa om och utbilda för hållbar utveckling? Temat för dagen bestämde vi dels för att det är det här som Swedest håller på med. Lärande, transformativt lärande och utbildning för hållbar utveckling. Men också i relation till att vi fick ett nytt samarbete med en ny skola, Polhemskolan, som öppnar i höst. Henrik, blivande rektor här i panelen. Där vi, där Swedest ska samarbeta med lärarna på skolan och Henrik förstås som ny rektor. Och se till att de lärarna är väl rustade för det här, den här viktiga frågan. Vilka erfarenheter och utmaningar finns då som Henrik och vi kan bygga på? Kopplat till skolans uppdrag att utbilda och undervisa för hållbar utveckling. Hur är det med läroplanen? Hur ser det ut i klassrummet? Hur klarar skolan tvärvetenskap? Det är en stor fråga. Hur ser det ut, hur är det med uppföljning då av det som faktiskt regleras i läroplanen? Och det är det här som dagens seminarium ska handla om. Nu ska jag be då dagens panelister att presentera sig kort, säga sitt namn och var man kommer ifrån. Och sen naturligtvis, eller inte naturligtvis, men det också, det vi nyss bestämde är vad är det som de mest brinner för i relation till dagens tema? Väldigt kort då, för vi är så många och vi ska hinna många frågor. Emmy härifrån och så får ni fortsätta. Ja, som sagt så heter jag Emmy Wallström och jag bor i Umeå. Sedan ungefär slutet av oktober så har jag varit del av en rörelse som heter Fridays for Future. Där vi ungdomar går ut i strejk för att politiker och alla ska börja bry sig mer om klimatet och göra det som krävs. Tack. Gunilla. Gunilla Svantorp, riksdagens utbildningsutskott. Jag är socialdemokrat. Bor i Värmland i Åring. Jag brinner nog mest för allas rätt att vara delaktiga. Alltså den sociala hållbarheten. Mm. Tack Gunilla. Henrik? Henrik Hammarskjöld, rektor på Polhemskolan. Snart startandes i augusti. Det jag brinner för här är ju att få de hållbarhetsmålen att bli en naturlig och central del i hela undervisningen. Utan att liksom det blir ett utanpåliggande eller ett eget område man jobbar med. Utan att den finns och genomsyrar verksamheten. Det är väl det jag brinner för. Tack Henrik. Linda? Linda Rung från Lärarförbundet. Men också lärare.
tänker jag. Jag är svenska SO-lärare, årskurs 4-9. Och jag tänker att vi kommer prata om läroplanen. Ja, så ja. Det känns ju, jag håller med dig, Henrik. Jag tänker att det, vad brinner vi för när vi jobbar med barn och ungdomar? Ja, men att rusta dem för framtiden. Så jag tänker att det är därför jag är här. Mm. Tack, Linda. Maria? Maria Ojala heter jag och jag är docent och forskare i miljöpsykologi vid Örebro universitet. Jag forskar om unga och deras känslor inför hållbarhetsproblemen med fokus på klimatfrågan. Och jag brinner för att ta reda på mer hur unga engagerar sig inför de här frågorna, deras tankar och så vidare. Och att försöka inkludera den kunskapen i undervisning för hållbar utveckling. Jättefint. Och Maria? Ja, Maria Tagesson Holmstedt och jag är rektor på Kryddgårdsskolan i Malmö stad. Och jag brinner för ämnesövergripande projekt. Och vi har jobbat nu i 3 år med hållbar utveckling på vår skola. Har en utökad timplan för att jobba med de här frågorna. Jättefint. Tack alla i panelen. Jag ska säga också att en panelist, vi skulle vara 7, vi är redan många, men en panelist fick förhinder i allra sista stund, och det var Meshuang Wong som från Moderaterna, som är första vice ordförande för barn- och utbildningsnämnden vid Region Gotland, som skulle ha varit med då. Då börjar vi med några av frågorna, så får vi se hur långa era svar blir, hur många vi hinner med innan vi släpper in publiken. Och ni får själv anmäla er, 2 stycken till varje fråga, så gör vi. Vad behöver elever lära sig i skolan för att kunna bidra till hållbar utveckling? Maria? Jag tycker det är jätteviktigt. Det har talats väldigt mycket om att det saknas framtidsvisioner här vid Almedalen. Att vi måste börja prata mer om framtiden. Och det finns gamla kollegor till mig vid Uppsala universitet, Lena Molin och Thomas Torbjörnsson, som har visat att just framtidsfrågor inte tas upp i skolan så mycket. På samma gång som unga har en rätt mörk och dyster syn på framtiden. Och bland annat min forskning har visat att det är jätteviktigt att, ja, men att lärare tillåter att man tar upp de här frågorna i klassrummet för att unga ska känna en konstruktiv form av hopp som leder till engagemang. Sen så tycker jag också då de emotionella aspekterna är viktiga, för de här frågorna är otroligt komplexa. Precis som Eva pratade om, de rör existentiella frågor, politiska frågor, moraliska frågor. Och då så är det viktigt att lärare också kan konstruktivt och på ett pedagogiskt sätt diskutera just oro, hopp och så vidare kring de här frågorna. Tack, Maria. Linda? Mm. Jag fyller på där. För jag tänker att vad är det man gör i klassrummet då? Jag vill ju att eleven ska känna att den har möjlighet att påverka sin framtid. Mm. Så jag tänker att det är det som är det viktigaste. Att varje enskilt beslut man tar i vardagen, att även som litet barn så kan man faktiskt påverka både sig själv, och jag tänker hur man påverkar sina föräldrar, och att man får de här diskussionerna som du pratar om också, att man får det i hela familjen. Det sprider ju liksom någonting bra, så att man faktiskt känner att jag är viktig och jag kan påverka min egen framtid. Mm. Får jag ställa en följdfråga på det bara? Och det kanske är så att fler hinner svara, för ni har så bra, korta, kärnfulla svar. Men då ser du på individnivå, så att säga, vad man kan göra som elev och med sin familj. Och det är också fortfarande på individnivå. Hur är det med samhällsstrukturen? Vad kan skolan göra för att elever ska känna att även samhället på den strukturella nivån ändras? Så att inte ansvaret bara ligger på individen. Så att säga. Nej, men jag tänker att det börjar med individen. Och när man känner att man har eget, alltså jag tänker att det handlar om eget ansvar, men också en solidaritet med familjen, med samhället, med landet, med liksom världen. Under våren här, jag undervisar i årskurs 6. Under våren så har vi jobbat med de här frågorna jättemycket. Och det som jag tror att många människor inte förstår, eller liksom, när man inte jobbar med barn så förstår man kanske inte alltid hur intresserade de är av sin omvärld. Och vad nyfikna de är. Och ju mer man pratar om det, desto mer engagerade och liksom intresserade blir man ju också. Mm. Så jag tänker att det är klart att det får påverkan på samhället är stort. Jag menar, vi sitter ju här liksom av en anledning. Och jag tänker att det är ett engagemang som har växt någonstans. Och då tänker jag att skolan är den
den del, alltså eleverna är ju jättelång tid i skolan om man räknar på en dag egentligen. Det är ju deras arbetsplats, precis som det är min arbetsplats. Så det är där det finns en jättestor chans att faktiskt påverka för en bättre framtid. Tack, Maria. Ja, jag är helt övertygad om att vi måste samarbeta. Vi måste ha mer ämnesövergripande projekt så att eleverna känner att det är en helhet, en holistisk syn på de här frågorna. Vi kan inte jobba i stuprör så att det är samhällskunskapsämnet, jobba med det, geografiämnet, biologiämnet, utan vi måste samverka över det. Sen tror jag också att vi måste öppna upp skolan mer ut mot näringslivet, ut mot andra föreningar, mot universitet, så att det känns meningsfullt och man ser att allt det här hänger ihop. Tack, Maria. Då kan jag fråga, vill jag ställa en direkt fråga till dig, Emmy, baserat på en följdfråga till Maria. Det ser ju olika ut såklart på olika skolor, men för att då börja jobba tvärvetenskapligt, vad behövs förändras i så fall i skolan? Du kan ta ditt eget exempel. Kanske din skola är väldigt bra på det, kanske inte. Men du har ju säkert pratat också med andra ungdomar och deras erfarenheter. Ja, alltså min inspiration till att engagera mig kommer ju inte från skolan, utan en del av frustrationen över klimatkrisen kommer från skolan för att vi inte pratar så mycket om det. Och jag tycker inte det behandlas som den kris som det borde behandlas om, utan det är bara, det ingår liksom i det vi behöver lära oss, och man måste lära sig det, och allt man måste lära sig kan liksom framstå som lite tråkigare. Det är liksom bara en vanlig grej, och jag tycker man måste verkligen trycka på att det är en kris och att det inte är vårt ansvar eller det är vi unga som har skapat krisen, utan att det är vuxna som egentligen borde ta sitt ansvar och att vi borde se till att visa att vi tycker att de vuxna borde göra det. Mm. Tack, Emmy. Någon annan som vill kommentera det? Ja, Henrik. Jag tror att precis det här som ni nämnde tidigare, att koppla ihop skolan med resten av omvärlden. Ofta hamnar ju skolan i en egen liten bubbla, en egen värld. Det är där felet hamnar, tycker jag. Att man diskuterar, förhoppningsvis diskuterar man och lyfter och funderar kring hur man kan göra och hur man kan jobba med det här, de här problemen som uppstår. Men man kommer inte till att göra. Man diskuterar vad som är svårigheten och vad man kan göra. Man går inte in hur ska vi agera för att kanske förebygga i kommun, i näringsliv, här på ön som vi bor på då, och så vidare. Man hamnar inte i det hur göra, utan det är där man måste nästa steg. Just det. Mm. Och det viktigaste för att det ska hända någonting, eller på att säga, om jag nu får prata utifrån nationell sida så att säga, det är ju att det också finns då med under grundläggande värden i läroplanen, ja. Alltså att det här finns med, och det är ju lite grann det uppdraget som Skolverket har fått, att de ska titta på. Men vi har ju redan idag, alltså den läroplanen som kom nu för de minsta barnen, den är ju jättebra, den verkligen, det finns det ju med under grundläggande värden, och då blir det ju heller inget fritt valt arbete för dem som tycker att det är jätteviktigt. Nej. Utan då är det någonting som alla måste göra. Ja, och då är det någonting som följs upp. Så är det. Hittills har det funnits också i läroplanen, men uppföljningen har varit väldigt svag. Och icke-konkret. Emmy? Alltså jag tycker också, vi pratar redan i skolan. Alltså när man nämner klimatet och global uppvärmning så är det som, ja okej, ni ska inte, säg till era föräldrar att inte åka bil. Mm. Ni ska liksom inte duscha för länge, för det är liksom dåligt. Men jag tycker man behöver prata mer om det som verkligen gör skillnad att påverka politiken och påverka de vuxna. Och inte ta det från väldigt liksom liten individnivå till något större. Mm. Ja. Och jag har ju deltagit de här dagarna som jag har varit här i väldigt många seminarier, men jag tror att jag på varenda seminarium har sagt att vi politiker, vi måste bli mycket bättre på att lyssna på forskningen, och det är ju lite grann det som ni hela tiden säger. Vi är för dåliga på det. Jag är en del av forskningsvärlden, vi är också för dåliga för att kommunicera det på ett bra sätt, tror jag. Faktiskt. Ja, vi har pratat om vad regeringen har uppdragit till Skolverket. Lite grann har vi varit inne på det. Och de har alltså fått i uppdrag att synliggöra hur de globala målen i Agenda 2030 och de nationella miljömålen är kopplade till skolans styrdokument. Hur tycker ni att det här uppdraget bör genomföras? Vad är viktigast i relation till det? Ja, Maria? Ja, Skolverket har gjort del av ett sånt här arbete redan och har arbetat fram 8 moduler som handlar om hållbar utveckling. Och det är väldigt bra material som finns, men det är riktat framförallt mot de äldre årskurserna 7-9.
mer sånt här samarbete med universitet där den senaste forskningen finns. Och kopplat till då de yngre, läroplanen för de yngre, vad man ska jobba med inom de olika ämnena där. Det tror jag på. Så kan inspirera lärare till att hitta underlag för vad man ska undervisa om, olika projekt man kan starta på sin skola. Tack. Ja, Linda? Ja, det är ju jättebra att det finns på Skolverket, och det står i läroplanen och det står i kunskapskraven och allt sånt. Men jag tänker att den viktigaste förutsättningen är ju faktiskt att lärare har tid till det. För att det finns ganska mycket saker i läroplanen. Ganska mycket saker, jag tänker som du sa, jag menar, risken är att det blir någonting som man bara måste lära sig om. Och ska man ha någon verkstad av det, så måste ju lärarna ha förutsättningar för att faktiskt kunna omsätta sin profession i praktiken. Och det tänker jag är den liksom grundtanken. Om det här är ett uppdrag till lärarna i skolan, för det är lärarna som utbildar barnen, ja, då måste lärarna också få möjlighet att kunna göra det. Det är jättebra med Skolverkets webbutbildning, men vilken lärare har tid med det då, när man liksom knappt har tid att planera sin undervisning överhuvudtaget. Så jag tänker att man behöver tänka till ordentligt, så att man inte bara, som jag tycker att man ganska ofta gör, ja men det där löser lärarna, eller det där lägger vi, det löser skolan. Ja, nu kommer det från Skolverket, nu ska alla genomföra det här, det är superfint. Och så blir det någonting som man gör som ett projekt, och sen försvinner det. För jag tänker att ska det bli någon riktig förändring, då måste det finnas tid till att kunna jobba med de här frågorna, som du säger, på ett riktigt sätt. Och det tycker jag saknas. Har du, det är fler som vill prata, men har du, Linda, flera eller konkreta idéer på hur det skulle kunna göras? För det är liksom, handlar om kompetenser, men det handlar också om tid och andra resurser. Ja. Ja, varsågod. Jag tänker att den stora, alltså det är ju förutsättningar för att kunna genomföra. Alltså det handlar om tid att kunna samplanera, att kunna använda det kollegiala lärandet, lärare emellan, men naturligtvis med forskare och näringsliv och liksom samhället i stort. Alltså det är ju så. Men det som är svårt då är ju den lärarbrist vi har också, tänker jag. Det blir ju svårt att kunna sätta läroplanen i verkligheten om lärarna inte heller är behöriga. Så jag tänker att det är liksom två delar. Vi sätter ganska mycket tryck på skolan att det här ska lärarna genomföra och det här ska finnas med, och vi behöver rusta eleverna för framtiden och vi behöver ta ansvar som vuxna och så. Men det är också svårt om det inte är rätt vuxna på plats. Så att, ja, hur gör man då? Jo, man behöver se till att det finns behöriga lärare i skolan. Man behöver se till att de lärarna som finns i skolan har tid för att kunna genomföra det här. Och planera för att det inte ska bli ett litet projekt som man gör under en termin eller två, eller temadagar i skolan till exempel. Utan att det ska vara någonting som faktiskt, som det står i läroplanen nu, ska genomsyra hela utbildningen liksom, som man får i grundskolan och på gymnasiet. Så att i alla ämnen. Så att då behöver man se till att det blir ett inarbetat arbetssätt, men också att lärarna faktiskt har möjlighet att kunna genomföra det som man lägger på också. Mer resurser till skolan måste. Ja, jag tänker alltså mer resurser, ja, men man behöver, det är på ett högre plan, tänker jag. Ja. Det handlar ju om att politiker gemensamt, oberoende vilken partifärg man har, faktiskt tar ett ansvar för den lärarbristen som är. Att man ser till att det blir lättare att att det blir lättare att faktiskt utbilda de lärare som går som obehöriga i skolan nu. Att man har någon termin kvar eller någon poäng kvar för att få sin lärarutbildning till exempel. Ja, det finns ju massor. Och vi ska släppa in flera också. Henrik och sen Maria längst bort. Jag skulle lyfta det ett snäpp och säga att skolan, det är många som är inblandade i skolan och jobbar mot skolan. Det är kommun och stat, de har åsikter och tankar. Det är många satsningar, det är mattelyft, svenska lyft, prio, tillgänglig skola, NPF. Alltså det är många utbildningspaket som har kommit de sista åren, vilket gör att skolan har inte fått andas överhuvudtaget. En sån här satsning kräver ju att man kommer underifrån genom lärarna, alltså genom verksamheten, tillsammans med ledning och så vidare, och sen med stöd i läroplan och andra styrdokument. Men den tiden och orken finns knappt idag.
Det är ju så. Det ser jag nu när jag ska starta upp en ny skola där vi ska fokusera på den här delen. Jag får ju verkligen prioritera bort vissa delar och ducka för väldigt mycket för att överhuvudtaget samla kraft att starta upp en skola, men också fokusera på det här inriktningen, hållbar utveckling. Mm. Så det är hela skolans problematik är att det är för många som är inblandade och har åsikter och tankar och vill ha. Det är en god vilja och ambition, men det funkar inte. Skolan måste få lugn och ro och också andas och hitta grunderna och utgå ifrån styrdokumenten och sen bygga det här underifrån i verksamheterna. Mm. Maria? Jag håller med Henrik där. Det är otroligt mycket tidsträngsel i skolan idag. Det är precis som du säger, det är mattelyft, läslyft och så vidare. Och då måste man som skolledare våga prioritera. Det här är det vi kommer jobba med. Det här, hållbar utveckling, det står överst på vår agenda nu. Vi kommer ge tid för det. Vi har ju lagt tid, utökat timplan för det här på vår skola. Och hålla fast vid det. All kompetensutveckling som man gör på en skola, rikta det till att handla om hållbar utveckling, globala målen. Bjud in de Naturskyddsföreningen till exempel eller Globala skolan till att jobba med de här frågorna på skolan. Och lägg det andra åt sidan så länge. Det är mitt tips, så att lärarna kan fokusera på en sak i taget. Tack Maria. Emmy? Jag håller verkligen med om att vi ska prioritera liksom, till exempel klimatfrågor om klimatkrisen. För det är så mycket viktigare att lära oss om att vi håller på att förstöra vår framtid och hur vi kan stoppa det och vad vi borde göra, än att lära sig hur vi räknar ut volym och area på ett blåbär. Alltså det kommer vi inte ha samma användning av som att lära oss om vart världen är på väg. Mm. Tack så mycket, Emmy. Ja, Gunilla? Ja, nej, men jag tror också det. Att det är klart att vi som är förtroendevalda måste också sluta att vara inne och peta i detaljer. Alltså tilliten behövs verkligen. Jag skulle vilja citera vad en skolledare sa på ett annat seminarium igår. Så här, min viktigaste uppgift om jag ska fokusera på kärnfrågan, det är att organisera lärande. Och lärandet då utifrån det som är liksom i planen så att säga. Och då kan inte vi politiker vara inne och peta och säga att ni ska göra det här istället. Mm. Det ligger också, alla måste ju ta ansvar. Skolorna måste ta ansvar för att se till att man plockar bort precis det här ni säger. Det som inte ska vara där. Mm. Och vi måste sluta att peta. Tack Nilla. Maria? Jag tänkte bara haka på en sak som du sa, den här vikten att bjuda in olika aktörer till skolan och så vidare. Och det visar ju forskning att det är ju jätteviktigt också att unga får kontakt med vuxna som jobbar med de här frågorna och som tar det på allvar, så att man känner att det här inte bara läggs på de egna axlarna, utan att även vuxna tar sitt ansvar och andra unga, och då kan man känna en konstruktiv form av ja, men hopp att ja, men då är det värt också att jag engagerar mig, och så kan man tillsammans liksom ta itu med de här jättekomplexa frågorna. Tack Maria. Maria igen. Ja, jag vill bara berätta om våra elever har det här läsåret jobbat mycket med mål 14 om marina havsresurser. Och då hade vi turen att FN hade förlagt en av sina konferenser just i Malmö. Och då fick våra elever delta i den konferensen och presentera på engelska det arbete de har gjort kring vatten, kuststäder då, som Malmö stad också är. Och det blev mer autentiskt för eleverna, och det var på riktigt. Och det var forskare från hela världen som kom och lyssnade just till våra årskurs 9-elever och deras arbete. Och det är otroligt mycket värt. Än att göra en presentation kanske bara för klassen, utan att man verkligen får ut i föreläsningar, i konferenser eller ut i näringslivet och göra presentationer och delta i diskussioner. Så att hålla utkik och anmäla sig till olika delar, det är jätteviktigt för elevernas skull. Tack Maria. Då tror jag att vi öppnar upp för frågor från publiken, så ska jag som sagt ta tillbaka ordet lite senare. Ja. Då pekar jag, och så sen får ni säga vem ni ställer frågan till eller om det är en allmän fråga. Varsågod Victoria. Ja, hej, jag heter Victoria Palmgren och jobbar på Universitets- och högskolorådet. Så jag är ju en av de TV-representanterna som har ett statligt uppdrag att arbeta just med lärande för hållbar utveckling. Så jag vill egentligen, först jätteroligt att det är den här spridningen på panelen och att det är sånt engagemang. Jag vill bara flagga för att de möjligheter som finns även inom Universitets- och högskolorådet. Och därför tittar jag på dig Maria. Roligt att du nämner den globala skolan.
Vi har ett uppdrag att arbeta med kompetensutveckling sedan långt tillbaka inom lärande för hållbar utveckling. Och vi har forskare som arbetar inom den globala skolan som just jobbar med den holistiska organisationen. Så vi kan stötta både med egentligen samtal, stöd på olika sätt och kompetensutveckling för hela personalen och skolledning, förvaltningsledare, skoldirektörer och så vidare. Vi finns också med i ett samarbete nu med Skolverket, de här modulerna som också har nämnts kring lärande för hållbar utveckling, där vi i samarbete nu till hösten kommer att delta på de här konferenserna som Skolverket och då UR samordnar. Och också med i det här arbetet som SCB har till att ta fram nationella indikatorer för lärande för hållbar utveckling. Så vi måste hjälpas åt. Och vi finns här. Så jag vill egentligen flagga för det. Tack så mycket. Känn nu, alltså ni har ju, ni ser att vi har en supertrevlig panel här. Ingen är, känner sig för mer. Ni behöver inte veta någonting för att ställa frågor. Ni får vara helt ovetande. Varsågod och ställ. Ja, varsågod. Ja, apropå... jag har träffat så mycket lärare som uttrycker det här om att det läggs så mycket på dem och att det finns liksom ingen tid och energi kvar. Jag har läst det som du har skrivit mycket, Maria, och det här som du pratar om, att klimatångest blir liksom när först är man lite, om man blir intresserad så kan det vara en drivkraft, men det kan gå över i en depression eller liksom en ångest så. Om man kan tillföra resurser på annat sätt till skolan, liksom fritidsledare eller andra som kan stödja ungdomarna, lyssna på dem, hjälpa dem att organisera sig, engagera sig så att inte ansvaret landar på lärarna endast, tänker jag. Mm. Vad tror ni om det? Tack så mycket. Vem vill? Ja, Henrik och sen... Nej, absolut. Alltså, fritids och skola, alltså, om jag uttrycker mig så, lärare och fritidspedagoger samarbetar ju hela dagarna igenom. De har ju ett helhetsansvar tillsammans. Sen har de olika professioner under dagen och olika fokus, men under stor del av dagen möts de och samarbetar kring det. När jag talar om att läraren, att det ska växa från grunden, det är ju för att de har ett ämnesansvar i det hela. Men fritidspedagogerna finns alltid med i den processen och deltar i att utveckla undervisningen och finnas med deras kunskaper. Ofta har de kunskaperna inom de sociala delarna mer än vad lärarna har. Så att du har en poäng i att fritids kan mycket väl fånga upp de här tankarna och idéerna och oron som kanske kommer. Så jag håller med. Mm. Tack Henrik, Linda. Ja, och jag tänker att precis så, vi pratar om olika aktörer. Jag tänker att när vi pratar lärarbrist så pratar vi också om att det behöver in andra yrkeskategorier i skolan. Och både socialpedagoger och fritidsledare, men jag tänker socionomer, just för att man behöver vara mer vuxna runt omkring barn i skolan. Oberoende om man är 6 år i förskoleklassen eller om man är 15 eller om man är 17 på gymnasiet, så tänker jag att om man pratar psykisk ohälsa i skolan, så naturligtvis stress, men också att vi skalar i skolan, eller vi, jag känner att jag skalar inte så mycket, jag är nog någon som skriker på liksom kring kompetenser. För att det blir det som Henrik säger, att läraren som jag står med ämnesansvaret och ska genomföra en undervisning som jag ska bedöma eleverna på. Och den här känslan som du pratar om, ångest liksom, över sig själv eller över klimatet eller vad det kan vara. Då behöver det finnas människor omkring som kan hjälpas åt det. Och jag tror att ju fler olika kategorier man faktiskt är att kunna möta människan, desto bättre blir det. Jättebra. Emmy och sen Maria. Ja, alltså i nuläget känns det som att många skolor bidrar till ungas klimatångest i och med att man inte lyfter upp klimatkrisen som det problem det är. Men också, jag har en kompis vars NO-lärare är klimatförnekare och verkligen inte alltså, förstår och inte vill förstå, utan bara pratar om det för att liksom, han måste göra det. Det låter inte roligt. Maria? Ja, men i min verksamhet då så är det ju lärare. Dels har jag gjort intervjustudier med lärare om hur det är att undervisa om klimatfrågan och lärare som kontaktar mig. Och det verkar som att det ändå är någonting som de också vill ha mer kompetens inom. Att faktiskt hantera de här känslorna av oro som uppväcks av ilska och så vidare. Och jag tror att en fara att se det som någonting, ja, men jämställa det med individuell ångest, utan snarare så kan det ju uppväckas precis som du var inne på,
att om man inte tar itu med det här och diskuterar de här frågorna och lyssnar på de unga som en normal del av att vara lärare, då ökar ju ångesten. För det är ju en normal reaktion på ett jättestort problem. Och jag tror att ja, men, det är någonting också för lärare som ska vara en normal del av att undervisa av de här frågorna. Och det är inte detsamma som att man ska bli terapeut. För det är snarare när vuxenvärlden sviker i de här frågorna, det är då det kan leda fram till liksom, jag menar, att det går över till något som är inte konstruktivt. Ja. Tack Maria. Vi hade en till fråga här. Ja, hej. Jag heter Peter och jag jobbar själv som lärare i naturkunskap på en folkhögskola. Det var intressant det du sa där om klimatförnekare. Men jag tänkte att det finns många lärare i olika ämnen som kanske själva sker sig som miljövänner på ett mer allmänt plan. Men som faktiskt saknar kunskaper. Man har liksom inte förstått på djupet hur allvarlig krisen är. Och då har man inte riktigt, även om man har god vilja, har man ändå inte riktigt ett förmåga att undervisa på ett korrekt sätt och säga som det. Så ja, vad ska jag fråga politiker och rektor och lärarförbundet och studerande? Hur löste vi den egna lilla krisen? Maria först. Ja, det är jätteviktigt. Det kommer ny forskning hela tiden och det är svårt att sålla och veta vad som är viktigast av det som kommer ut. Men jag tänker att man tar hjälp av till exempel högskola, universitet, tar hjälp av, till exempel har vi jobbat mycket med Naturskyddsföreningen som har väldigt bra material, energismart skola, och där får hjälp av dem. Vad är det som är viktigt just om det här ämnet, om det är energi jag ska jobba med eller om det är andra naturfrågor. Att man vänder sig till dem som har lite mer kompetens eller har bidragit till forskningen. Tack så mycket. Är någon mer som vill svara på det? Ja, Henrik. Förlåt, Gunilla var först. Nej, men jag skulle bara säga, eftersom du frågade, att det är klart att vårt viktigaste uppdrag, så att säga, vi som är förtroendevalda, det är också att se till att det kommer pengar. Alltså att prioritera faktiskt skolans värld. Sen ska vi inte vara inne och peta, för då händer ju det som Linda sa, att det kommer en massa pålagor som vi ska göra, en massa kurser och grejer, utan det måste ni själva bestämma. Men att det finns pengar till att skaffa sig den fortbildningen som man behöver. Men också, som vi har hört här, det finns ju mycket, mycket kompetens som man måste hitta liksom ihop. Och sen ligger det ju till slut på rektor att se till att vad är det vi gör då? Och ni har ju ett tufft uppdrag. Ja, vi har flera frågor. Här och här, Josefin. Kan ni räcka upp handen igen, båda två? Ja, precis. Så ja. Varsågod. Hej, Annika heter jag. Kommer från Science Center och vi har en branschorganisation där vi är 20 Science Center från Malmö och söder till Luleå och norr. Vi börjar göra ett medskick att vi håller på att ta fram material kring hållbar utveckling och globala målen som ska vara till för skolan, både grundskolan men även i högre åldrar och även lärarfortbildning. Och det här kommer vi gemensamt försöka sprida över landet, så det är bara ett medskick och ett tips till er alla att det är på gång med ett material som kommer kunna spridas över hela landet från och med i höst. Förlåt, sa du för vilka åldrar? Missade jag det? Hela grundskolan plus gymnasiet. Ja. Vi har börjat med grundskolan, men gymnasiet kommer senare. Tack. Det är inget material man kan beställa, utan det är Visa Incenter som genomför det, men vi finns på 20 platser runt om i landet. Ja, hej. Jag heter Silke. Jag jobbar på Science Centret här på Gotland, Fenomenalen. Och Fenomenalen har ju tagit fram material i samarbete med Svedest, ja. Planetskötarkonceptet. Och vi tänker nu till hösten dra igång en seminarieverksamhet på Fenomenalen som har som målgrupp både verksamma lärare här på ön och lärarstudenter. Och vi planerar ett samarbete med Globala skolan. Och vår idé är att lärare, det är nyckelpersoner. Så vi ska bjuda in dem och ha någon inspirerande gäst. Och skapa en mötesplats där man kan prata om hur hanterar vi det. Och jag har läst en del av Marias forskning om just det där med hopp. Och det skulle vara väldigt intressant att prata med sen. För att jag tror det är väldigt viktigt hur vi formulerar det. Att vi
Alltså, och sen också att vi väcker någonting i läraren som sen kan spridas till eleverna. För då når vi flest. Tack Silke. Är någon som vill kommentera på detta? Ja, Emmy. Och sen Victoria igen. Ja. Ja, men typ det här med hopp till exempel. Det är inte så konstigt att vi inte har hopp just nu. Eftersom det finns ingen grund till varför vi skulle ha hopp. Och vi har ju som sagt inte så stor möjlighet att påverka. Utan det är ju ni som måste få ner utsläppen gärna nästa år. För att hålla oss under liksom 2-1,5 grader. För när vi är vuxna, det är långt kvar. Så även om ni håller på att ta fram material och utbildar oss nu. Så när vi är klara kommer det redan vara för sent att göra det ogjort som ni redan har gjort. Mm. Tack Emmy. Victoria, du ville kommentera? Svårt att komma in efter dig Emmy med den punkten kände jag helt plötsligt. Nej, men det jag ville säga var att vi pratar mycket om resurser här. Och jag är också före detta rektor och före detta lärare här på ön. Och jag tänker att skolan tackar ju inte nej till ekonomiska resurser, men det är farligt att fastna i det. För att jag ser ju också, som har jobbat nu mycket kring det här, liksom att det är holistiskt tänkt och ämnesövergripande, att vi vinner tid, vi vinner resurser genom att jobba med de här frågorna också. Och det perspektivet får vi inte glömma bort, för att ja, det är så lätt att fastna i att vi, jag vet att man inte hinner, men man att lyfta vinsterna, och då hinner vi. Alltså den här positiva laddningen och som också att även egentligen det som vi pratar om generellt här nu också, att lyfta det som inte skapar en handlingsförlamning och en kris, oavsett om det handlar om en specifik miljöfråga eller att tro på en, att arbeta kring hållbar utveckling. Och det är flera här som har nämnt material, och det är ju många samarbeten som pågår. Vi måste hjälpas åt. Och vi har många material som vi har tagit fram tillsammans med just till exempel Naturskyddsföreningen och så. Och det kan man hitta på utbyten.se eller denglobalaskolan.se. Och där finns då mycket material i samarbete med organisationer som finns här idag. Tack Victoria. Ja, det går för sakta. Vi kommer in på det igen sen när vi tar tillbaka ordet hit. Fråga här. Hej, Sus heter jag och jobbar på Världsnaturfonden med lärande för hållbar utveckling och har också jobbat som rektor och lärare 20 år tidigare. Jag skulle vilja bara kommentera här med material, för just att det finns otroligt mycket material, men jag tror också att det finns en risk att vi fastnar i material. För att jag tror att vi måste fokusera på Henrik och hans roll. Alltså skolledarna är otroligt viktiga i det här arbetet för att få, för att få det att funka långsiktigt. Så att det inte bygger på några enstaka lärare som brinner och som hämtar hem bra material. Och sådär. Vi har också gett ut en massa bra material, men det räcker inte. Och det handlar också om att ha med i det systematiska kvalitetsarbetet. Att faktiskt följa upp hela tiden. Hur jobbar vi på skolan? Hur kan vi utveckla? Hur får vi det här bättre? Och det glöms bort, upplever jag, när jag jobbade som rektor. Att man, det går liksom... Ja, du har säkert mycket att lägga till där. Det skulle vara jätteintressant att prata mer med dig sen. Men jag tror att det är viktigt. Fastna inte i materialen. Liksom. Mm. Maria, sen Henrik. Ja, men jag håller med dig. Det följs inte upp på det sättet. Det skulle kunna göra komma mer centralt uppifrån regering eller från kommunen. För där fokuserar mycket på i vårt kvalitetsarbete hur vi har jobbat. Och det är också jätteviktigt hur vi jobbar med kränkningar och så vidare. Men en punkt borde vara att vi måste följa upp arbetet kring hållbar utveckling. Att det finns med. Hur har den enskilda skolan, verksamheten jobbat med de frågorna det här året? Hur har det tett sig och så? Och att man, vi pratar om medel, ja, men det handlar också om att vi kan, att vi avsätter tiden och att vi gör prioriteringar. Det här är det viktiga nu. Och vi ska inte förringa att kränkningar och sånt som har med andra sociala delar i skolan ska få kliva åt sidan. Men jag tänker att vi måste prioritera. Och det här är ett viktigt område, precis som Emmy säger. Vi kan inte vänta längre. Tack Maria. Henrik? Jag skulle bredda det lite grann. Alltså, globala målen handlar ju om många delar förutom NO:n. Alltså, det handlar om alla områden. Och vi har precis påbörjat ett samarbete med gymnasiet kring att de ska införa tvärvetenskapliga utbildningar. Inte naturvetenskapliga och samhällsvetenskapliga, utan kombinera utbildningarna för att skapa mer attraktiva utbildningar och fler söker dem. För de ser att de tappar på naturvetenskapliga och de samhällsvetenskapliga ökar. Men det finns ett intresse för båda delarna. Man vill inte välja. Så att gymnasiet och då F6 Polenskolan har påbörjat det och tänker integrera det med högstadiet däremellan lite grann för att se om vi kan skapa en
samarbete så att det sprids hela vägen upp. Att det inte bara blir enskilda klickar i ett samarbete eller i en, liksom en skolgång för eleverna. Tanken är ju någonstans att de ska gå ut och sen så, om man enligt då övergripande målen så heter det efter genomgång i grundskola, lösa problem och omsätta idéer i handling på ett kreativt och ansvarsfullt sätt. Det står faktiskt där. Mm. Det är lite grann det jag är ute efter, att man måste gå till handling, men då måste de också få med sig det hela vägen igenom grundskolan, upp i gymnasiet och vidare till eventuella utbildningar. Så att det samarbetet, att hitta samarbetspartner inom en organisation på olika, alltså olika skolnivåer, tror jag är otroligt viktigt. Ja, varsågod där. Hej, Kristina Nilsson heter jag. Jag jobbar för Universitet och högskolerådet och just den globala skolan. När vi pratar om hållbarhetsfrågor så hamnar man ju ofta i den här klimat- och miljöfrågan. Men det finns ju många andra aspekter vid hållbarhetsfrågan som är också viktiga. Hur tänker ni kring det och hur man kan lyfta det i skolan tydligare? Bra, tack. Jättebra. Henrik? Ja, det är därför alltså att alla ämnen måste integreras i det här. Det är tvärvetenskapligt, alltså över ämnesövergripande arbetssätt som måste till, i och med att det är alla ämnesområden som berörs, inte bara NO-sidan utan även SO-sidan och alla språksidan, alltså alla delar. Jag ser det att eleverna någonstans ska ju egentligen få med sig de grundkunskaperna, grundbultarna för att lära sig mer i framtiden. Det är den ena delen. Den andra delen som skolan fokuserar väldigt mycket på fakta. Men jag tycker att faktan ska egentligen övergå mer i hur man använder den fakta vi har för att handla och göra saker. Och det innebär ju alla ämnen. Det innebär ju även det här med den alltså etiska jämställdhet, alla de här delarna. Och det har inte alltid med naturvetenskapen att göra. Så att klimatet är en del, men den andra delen måste komma med genom att du har alla ämnen inblandat. Du kan inte undervisa endast i olika ämnen, utan du ska alltid med helheten. Ja, får jag fylla på bara? Ja, det får du. Ja, för jag tänker att precis som du säger, det är inte bara miljö och klimat, utan det handlar ju om social hållbarhet också liksom. Och jag tänker att där har vi del 1 och del 2 i våran läroplan som handlar väldigt mycket om värdegrundsarbete. Och jag tänker att det är ju det som är grunden i skolan, och det är den grunden som är i alla ämnen. Sen hållbarhetsmålen, om man ser på var någonstans i läroplanen står det, vilka ämnen står det? Ja, det står främst i SO-ämnen, NO-ämnen, hem- och konsumentkunskap, slöjdämnen. Alltså där benämns det liksom mer tydligt då. Men det som är, det är ju liksom värdegrundsarbete och solidaritet och jämställdhet. Precis som du säger, Henrik. Alltså det ska ju genomsyra hela vårt skolväsende, oberoende hur gammal man är. Mm. Tack. Maria och sen Emmy. Jag bara tänkte komma in med en kommentar om klimatet, att det alltid likställs med miljö bara, men det berör ju alla hållbarhetsfrågor nästan. Det berör rättvisa, det berör hälsa, det berör ekonomi och så vidare, ekonomiska kostnader för att anpassa samhället och så vidare. Så att det binder ju ihop många av de målen, tycker jag, och hållbarhet stort. Absolut. Tack Maria. Emmy? Ja, det var ungefär det jag tänkte säga, att men till exempel att vi lever under en sjätte massutrotning av arter kommer ju inte förbättras direkt av att vi har en fortgående klimatkris. Nej. Utan det är verkligen klimatkrisen som kommer göra liksom, krisifiera allt annat också. Jag har satt upp mig själv på listan helt sådär, apropå bara för att jag kom på en sak när du sa att alltså, egentligen ditt och ert Fridays for Future missnöje med att det går för sakta. Och det gör det ju, det är vi alla överens om. Och sen så har vi massa strukturer och processer och demokratiska vägar att ta fram nya saker och sådär som tar himla lång tid samtidigt. Jag var föreståndare, innan jag var föreståndare för Swedest, så var jag föreståndare för ett annat centrum vid Uppsala universitet som heter CEMUS. Centrum för miljö- och utvecklingsstudier. Och det startade, alltså det finns ju unga människor som under lång, lång tid har varit lika missnöjda som ni är. Inte visat det på samma sätt, men på andra sätt. Och 92 så var det några studenter på Uppsala universitet som tyckte, och SLU också i Uppsala, lantbruksuniversitetet, som tyckte att varför har vi inga kurser i miljöutvecklingsstudier, alltså tvärvetenskapligt från naturvetenskap, samhällskunskap, humaniora, som tar upp de globala utmaningarna. Och med, ja,
De fick väldigt stort stöd av vissa professorer som också tyckte det och som var intresserade av tvärvetenskap. Och nu är det ett centrum som ger 15 kurser. Och ett eget centrum där studenterna driver det centrumet. Jag var ju visserligen inte student. En föreståndare är inte student. Men resten är studenter. De formar kurserna, bestämmer litteratur, bestämmer examination, allting. Vad skulle du säga om att er organisation skulle, inte på fredagar, för då tycker ni ska fortsätta strejka, men måndag till torsdag, skulle ni kunna hjälpa skolorna att göra något sånt? Alltså driva egna kurser på skolorna som ni tyckte var relevanta. Mm. De behöver inte bara vara teoretiska, det kan vara praktiskt. Ja, alltså såklart vill vi sprida kunskap om klimatkrisen. Men samtidigt, vi vill inte kanske lägga ner tid på att lära andra om hur allvarligt det är. För det, jag tänker, de har ju hört att det är en klimatkris. Alla borde ha hört att det är en klimatkris vid det här laget. Så jag tror inte det kommer hjälpa jättemycket att vi berättar för våra som är lika gamla som oss att, ja, hörru du, det är en klimatkris igen. Utan jag tänker att vi borde fokusera på att få makthavare och vuxna att bry sig och få andra vuxna, alltså att de påverkar varandra. Utan vårt fokus borde ligga på de vuxna och inte på att barnen ska lära sig mer om klimatkrisen. Nej, precis. Det kanske ni kunde göra någonting sånt fast för vuxna och politiker. Lärare och politiker. Ja. Bra. Victoria, du ska få komma in en liten kort stund, men du har haft ordet ganska mycket. Är det någon annan som vill ställa en fråga innan jag sen tar tillbaka ordet till panelen? Då ger vi ordet till Victoria. En konkret fråga här. Ja, vad bra. Jag är nyfiken på hur Henrik och Maria har organiserat sina verksamheter utifrån schemaläggning, tjänstefördelning, garanterad undervisningstid, sådana här stötestenar som man möter i skolan apropå uppföljning och annat. Bra. Tack Victoria. Ja. Henrik? Polenskolan har ju inte ens startat om jag ska vara ärlig. Personalen började första i åttonde och då träffade de första gången varandra. Så att, det handlar mycket om att lägga fokus på att få ihop egentligen en ämnesintegrerad undervisning. Och det som jag har varit hård med och liksom följt upp när jag anställt, det är att just det är en prioritering för de lärarna och den personalen som kommer att jobba där. Att just det är grundbulten, för att något annat finns inte om vi ska kunna klara att jobba med det här. Så att jag har förberett på det sättet. Sen kommer det att bli en timplan med fokus lite mer på NO:n. Eftersom skolan har profilen naturvetenskap och hållbar utveckling så kommer det naturligt att bli så. Däremot så kommer spridningen när det gäller hållbara målen att jobba över alla typer av mål. Inte bara de som hör till klimatdelen om man uttrycker det slarvigt så, utan det är alla delar. Sen scheman och sådana delar, det är det vi ska jobba med 2 veckor i augusti och börja lägga dem på sig. Jag har idéer, men jag tänker inte föregå min personal. Men jag är nyfiken på hur ni jobbar. Ja. Vi på Kryddgårdsskolan har ju valt att ha utökat timplan i NO-ämnena. För att vi har haft NTA-utbildad personal på skolan och den har vi då riktat nu mot att jobba med hållbarhetsfrågor. Vi har ämnesgrupper varje torsdag, ämnesdidaktisk kollegium kallar vi det. Och där finns det då tid på konferenstid för pedagogerna då att samverka och samarbeta kring de här frågorna. Vi väljer tillsammans ut vilka av de globala målen vi ska ha fokus på och arbeta kring. Sen bjuder vi in utifrån, aktörer utifrån som kommer att kompetensutveckla personal på studiedagar och så. Så att vi verkligen håller fokus på det som är viktigt. Tack Maria. Det finns en chans för en sista fråga. Då, eftersom det inte finns någon sån, då ska jag vända mig nu igen till panelen. Vi har ju ställt en fråga, huvudfråga för det här seminariet. Hur rustar vi våra lärare och elever för att hantera hållbar utveckling? Och jag har hört att vid vissa andra seminarier tycker man i publiken att man inte har svarat på frågan. Så nu tänkte vi, nu ska vi verkligen svara på frågan. Och jag tror att Emmy får sista ordet, att vi börjar med Maria. Mer än 1,5 minut är förbjuden. Så under det går bra, annars så kommer vi spelas ju in och vi vill avsluta på ett snyggt sätt. Varsågod Maria. Ja, svaret är ju det att vi ska arbeta, samarbeta. Det handlar om ämnesövergripande projekt. Det handlar om att öppna upp skolan, bjuda in föreningar och näringslivet in till skolan. Men också få ut eleverna ut på konferenser.
Det tror jag på. Då blir den autentisk, det känns relevant och att det är någonting som händer på riktigt. Och då sker det ett faktiskt lärande, tror jag. Nu ska jag lägga till en liten snutt på slutet på frågan. Och hur gör vi det snabbt nog? Maria, du slipper. Maria och Jola. Ja, men precis. Jag vill om igen betona det här med framtidsfrågor. Vi är alla överens om att det är en kris, men hur ska vi egentligen lösa den? Vilken framtid vill vi ha och så vidare? Och det är jätteviktigt att prata om i skolan. Och sen när det gäller social hållbarhet så tänker jag idag det är väldigt polariserat samhälle. Och vi måste förbereda elever på ett bättre sätt att kunna prata på ett bra sätt med människor som har olika åsikter och så vidare. Och det är också väldigt emotionellt och, ofta, så att vi kan inte bara fokusera på det. Ibland så fokuserar man bara då på det som man kallar rationellt, men vi måste ta med emotioner där och diskutera det kritiskt också. Ja. Tack Maria. Linda? Mm. Ja, hur rustar vi lärarna? Jag tänker det är precis det vi har pratat om här idag. Vi ser till att vi har uppdaterad forskning att luta vår undervisning tillbaka på. Vi ser till att lärarna har tid att förbereda och planera den undervisningen som vi är ålagda att göra. Så jag, precis som du sa Victoria, det här med att man vinner tid. Ja, absolut, det gör man. Men för att vinna tid så måste man först satsa tid. Så det tänker jag är jätteviktigt. Så. Hur ska det här gå snabbt nog då? Ja, snabbt nog. Man måste börja igår, tänker jag. Jag tänker att man måste se till att det är jättebra med skolor som liksom fokuserar. Men vi måste också faktiskt se till att alla lärare, oberoende om man jobbar på en skola som har inriktning, hållbar utveckling eller inte, så måste man ändå jobba med de här sakerna. För det faktiskt står i våra styrdokument och då behöver man se till att lärarna har förutsättningarna för det. Ja. Tack Linda. Henrik? Skolan måste ju samarbeta på ett helt annat sätt. Dels kring utbildning av lärare och personal, men också undervisningen i skolan och verksamheten. Och för att hitta samarbetspartner, hur man kan påverka förändringar i omvärlden. Liksom, så att det syns det också. För det är också en drivkraft för både lärare och framförallt elever. Mm. Det är det de vill få till någonstans. Jag tror ju också det här att undervisning på vetenskaplig grund är en otroligt viktig del och där måste finnas forskning som går att lyfta ner i våra verksamheter på olika nivåer. Otroligt viktigt eftersom det förändras hela tiden. Jag skulle väl också säga att man någonstans istället för att hamna i det här faktakunskapsdiskussioner också hamnar i mer att vad är det för förmågor man måste ha med sig för att vara. Frågan var i början, vad behöver eleverna med sig för att klara framtiden? Jo, det är ju egentligen kreativt tänkande, reflektion, analys, diskutera, uttrycka sig, hitta vägar i demokratin, hur man påverkar men också hur man behandlar, eller hur man jobbar i ett medielandskap alltså, som vi har idag, sociala medier eller andra medier. Så det är många delar. Alltså, så att, samarbete, jag tror att det är enda sättet. Och att framförallt släpp kunskapsblocken och tänk ämnesövergripande. Då vill jag bara ställa en liten följdfråga. Du sa att du vill inte föregå dina lärarkollegor. Det tycker jag var bra och att du har idéer, men vi får se också vilka idéer de har. Eleverna då, elevernas idéer och tankar, hur tar man om hand om i klassrummet? Det är ju den viktigaste delen egentligen, att de diskussioner som måste till. Alltså för att någonstans måste man ju bolla och diskutera, men sen måste det också resultera i en undervisning och i en handling framåt, att man ser att man agerar och tänker. Allt kan inte bli en handling, men mycket kan bli det i det lilla. Så att allting hamnar ju om att eleverna ska komma till tals. Mm. Tack Henrik. Gunilla? Ja, och på den nationella nivån så handlar det ju om att se till att det uppdrag som Skolverket har som ska redovisas i januari nästa år, det är ju inte snabbt nog kanske, men det är ju den demokratiska processen som ser ut så, att det ändå leder till att hållbar utveckling finns med i de nationella styrdokumenten. Det är liksom det som vi måste se till. Och att vi politiker mer tittar på forskningen. Då är det en liten följdfråga där också. Det har ju varit med, som flera har varit inne på, det har varit med ganska bra. Men uppföljningen, i alla fall anser jag, att den är otroligt dålig. Varför? Hur kan den bli bättre? Ja, det handlar ju om att vi efterfrågar den på ett annat sätt, såklart. Ja. Alltså tydliggör det. Det måste liksom in i kvalitetsutvecklingsarbetet. Bra. Ja. Bra. Emmy, du får sista ordet, förutom att jag ska tacka er sen naturligtvis. Men varsågod. Yes.
För att vi ska ha någon användning av det vi lär oss vore det jättebra om vi först och främst kan få en framtid där vi kan använda vår kunskap. För just nu har vi inte det, utan den håller ni på att förstöra. Och det är därför vi strejkar, som sagt. Så egentligen så tycker jag inte man ska fokusera jättemycket på att vi proppar in mer kunskap om klimatkris i oss. Utan jag tycker ni ska börja med att försöka påverka politiken och er själva och rädda vår framtid. För att det vi bäst lär oss av är att ni föregår med gott exempel. För det är den, om det blir norm att bry sig om miljön och verkligen göra det och inte bara göra det på papper, så kommer vi också göra det när vi växer upp. Som vuxen får man dels en klump i halsen och sen håller med dig jättemycket. Och sen är det så svårt att veta exakt vad man ska göra. Jag börjar nästan gråta. Det var verkligen inte meningen. Jag vill tacka alla som har deltagit i det här seminariet. Jättemycket tack till panelisterna som ställde upp. Och fantastiskt fin diskussion. Tack så hemskt mycket. Jag tycker vi ger varandra en applåd allihopa. Och därmed avslutas detta seminarium. Tack så mycket. Och ni är varmt välkomna att ta en macka, kaffe, te, vatten.